Ögren, skickar den långt, det är en bra boll fram. Här ute till Isak Dahlqvist. Dahlqvist skjuter i mål! Isak Dahlqvist! Bergkrot är med. Isak Dahlqvist är med. Isak Dahlqvist! Och det är 2-0 för Örgryte! Förbi, ja, det där är riktigt vackert! Hämtar upp den där bollen. Bra gott för Isak Dahlqvist som tar sig förbi i första läget. Och in i mitten! Ja, där kommer ett mål för Ös och det är Amen Mojanic. Spelar till Hampus Dahlqvist. Simon Johansson kan skjuta.